Jag kom inte ens upp på tunnelbanan. Jag stod och drog det där kortet som i någon sån här kortautomat. Och ska man bara trycka det emot. Alltså, min kompis stod och skrek av skratt. Och han, den där killen i den här buren, han bara kollade liksom, hallå. Killen i buren, alltså spärrvakten. Nej, alltså, eller vad det nu är. De där som sitter där liksom. En gång så gick ju jag mitt i. Jag tror du skulle säga, så gick det för mig. Nej, bara, okay. Nej, jag bara, nej. Det här är inte min grej. Jag klarar inte av det här. Vadå nu går jag här. Nej, det var så dåligt bara. Så jag bara du bara reste dig, klädde på dig och ja, gick. Men det var verkligen här. Du, kan du bara flytta på dig? Så, och så gick jag. Ja, ja. Men hur dåligt kan det vara? Jag tycker att det här med öppet förhållande verkar vara fantastiskt. Då, fundera på att skaffa med ett. 2012. Absolut. Det var ett problem. Ingen vill ligga med mig. Det är sjukt. Jag tyckte väl att du och jag borde typ starta en klubb. Liksom. Alltså, ja, tack för att jag blev inräknad där. Du och jag kanske borde ligga med varandra, bara för att överstökat. Fast naturens jag vet lagar inte. Tillåter inte det. Nej, det känns inte synd. Som att vi... Titta, inte ens för en vän. Förlåt. Hur firar vi det här nationaldagen? Det firas inte alls. Det är ju så tråkigt så att klockorna stannar. Alltså. Ja, jag måste styra upp det där. Såg du inte det, Isabel? Du ser helt chockad ut. Ja, jag bara, eller det var väl, det var väl prime time för dig? Du bandade väl det där? Då? Nej, men sluta! Nej, jag hade helt glömt bort att det var någon nationaldagen igår. Så jag har alltid varit intresserad av musik. Och alltid hållit på med musik på ett eller annat sätt. Och hur menar du då att du har hållit på med musik? Jag har sjungit i olika körer. Jag har alltid försökt att liksom, få någon låt här och var. Och sen så var jag ju med i Samblock också. Just det. Bara en sån sak. Bara det liksom. Där startade jag min musik. Kanske du ställer upp så vi ser kontra Isabella. Isabella, ja. Ställ dig bredvid. Akta lamporna. Kevin är alltså... Han är en reslig herre. Ja. Han är 2,10 lång cirkus. Jag klackar på mig idag också. Det här är någonting som alla tjejer kan relatera till. En sommar så hade jag väldigt mensvärk. Mm-hmm. Så jag låg i sängen i en vecka. Den veckan var det strålande sol, fantastiskt väder, 30 grader. Och sen när jag äntligen så här, du vet, kunde så här mana mig upp i sängen och inte hade ont längre, regnade resten av sommaren. Skulle operera bort något från benet, så vi går med stort så här bandagerat plåster på benet hela sommaren. Jag fick inte bada. Du hade tatuerat dig, är det du försöker säga? Nej, jag hade faktiskt inte gjort. Jag var liten, jag var ung, jag var en pojk. Men förstå, en pojke i 12-årsåldern som vill bada, man får inte bada. Eller var vidrigt. Backstage hade hon nämligen mött en annan miss som hade hittat en lapp någonstans där det stod de fem som ska gå vidare, de topp fem. Aha. Och de gick vidare också. Aha. Så då kände hon att innan det här var riggat. Innan de gick vidare? Ja. Det är en bit ur en låttext och det står "The hardest part of ending is starting again." Det är nästan klart, det är bara lite skuggning här. Sen, men det här är fantastiskt. Det blir ju supersnyggt. Du tittar på Vakna